God kväll och välkomna till Rapport. Ja, igår kom de nya restriktionerna där man annat kommer att införa ett maxantal kring antalet besökare i butiker och köpcentrum. Samtidigt uppmanades handlarna att ställa in mellandagsrean, något som väckt blandade känslor. På flera håll i landet har det delvis varit trängsel i julhandeln idag. Något som märktes av vid Bäckebol i Göteborg. Ja, vi gick ut. Vi tyckte det var för mycket. Vi gick runt bara. Så vi brydde oss inte om det. Det här skulle behövas ett maxstart. Ja, jag tycker det. Jag tycker det faktiskt. De nya restriktionerna för butiker och köpcentrum träder i kraft den 24 december. Och Mats Hedenström, näringspolitisk chef på Svensk Handel, välkomnar restriktionerna men menar att man från regeringens håll måste komma med stöd. Men det handlar dels om ett stöd för de fasta kostnaderna, så kallade omställningsstödet, som måste träffa mycket bättre. Det finns pengar i systemet men det når inte fram till mottagaren. Men det handlar också om att rädda jobben genom korttidspermitteringarna, där det måste vara villkor som fungerar för andra branscher än den industri som det här systemet från början designades för. Man uppmanar ju även att ställa in mellandagsregler. Hur ser ni på detta? Nej, jag tycker inte att det är någon särskilt bra uppmaning. För fokuset bör ligga på att stoppa trängsel. Våra medlemmar behöver också få sälja under den här enskilt viktigaste försäljningsperioden som december utgör. Det är december som normalt ska bygga bufferten som gör att man klarar det normalt ganska svaga första kvartalet. Så att det här är en balansgång vi måste klara av. Så att vi ska säkerställa att vi kan genomföra en trygg och säker handel utan trängsel. För max var 10 stycken i butiken. Som ni ser är det en ganska liten butik. Så vi försöker att få dem att vara här inne så kort tid som möjligt. Inte så många åt gången. Sprit på händerna och när någon går ut så får folk komma in. Sörjer du om det inte blir någon mellandagsrea? Nej, för mig är det skitsamma. Jag bryr mig mer om världen och samhället än rea faktiskt. Jag ska vara helt ärlig. Ja, det finns ju alltid nästa år. Och för att lindra den ekonomiska krisen för företagen så förlänger regeringen och januaripartierna omställningsstödet som nu ska gälla fram till den sista februari. Det handlar om att rädda så många företag som möjligt som har det otroligt tufft just nu. Och då behöver vi förlänga det vi kan och då börjar vi med januari och februari här när det gäller omsättningsstödet för företag. För att företagen ska kunna söka omställningsstödet för januari och februari behöver man haft ett omsättningstapp på minst 30%. Samtidigt har flera företag kritiserat att det tar lång tid att få stöden. Hos bland annat Tillväxtverket, som har hand om korttidspermitteringarna, är det långa handläggningstider. Jag tycker att det är sorgligt att vi inte har kunnat få ut det här snabbare. Och fördelen nu är att nu finns det upparbetade rutiner, vi tillför mer pengar. Och min förhoppning är att det ska göra skillnad för att det går snabbare framöver. Och regeringen vill skynda på den nya tillfälliga pandemilagen så att den kan börja gälla redan i januari. Det här säger socialminister Lena Hallengren till Ekot. Lagen skulle göra det möjligt att stänga till exempel köpcentrum, affärer och kollektivtrafik. Många av de brister i äldrevården som Coronakommissionen tog upp tidigare i veckan uppmärksammades i en utredning redan för 6 år sedan. Men den utredningen lades ner efter valet 2014 då den första rödgröna regeringen tillträdde. Välkomna hit. I tisdags presenterade Coronakommissionen skarp kritik mot den svenska äldreomsorgen. Strategin att skydda de äldre under coronakrisen har misslyckats, bland annat på grund av välkända brister som inte åtgärdats under många år. Det borde ha agerats och det borde ha agerats för länge sedan så att de här bristerna inte fanns när pandemin slog till. Kommissionen listade en rad problem som funnits under lång tid. Bristande samordning, dåligt utbildad personal, för få chefer och så vidare. Men flera av de här problemen uppmärksammades redan för 6 år sedan i en utredning som sedermera lades ner. Det skriver utredarna om på Dagens Nyheters debattsida idag. Vi såg att det brast bland annat i samordningen mellan kommuner och då landsting på den tiden som det hette. Och framförallt att behövde nya tekniska lösningar för att kunna just samordna informationen mellan de olika vårdgivarna. Den så kallade äldreutredningen tillsattes i januari 2014 av den borgerliga regeringen och skulle jobba i 2 år. Men efter regeringsskiftet på hösten samma år lades den ner.
Det ansvariga statsrådet, socialdemokraten Åsa Regner, som vi inte lyckats nå under dagen, hänvisade till att regeringen skulle ta fram en nationell kvalitetsplan med bredare uppdrag. Nuvarande socialminister Lena Hallengren meddelade idag att hon inte har några kommentarer. Ellen Hausell Heldal är besviken över att utredningens arbete inte tillvaratogs. Ja, uppenbarligen så anser ju Coronakommissionen att de här problemen fortfarande inte är åtgärdade. Väldigt mycket av det de lyfter fram är ju samma saker som vi lyfter fram. Och det är ju bara beklämmande att så är fallet. En man i 25-årsåldern sköts i natt till döds av polis i Sala. Flera patruller fanns på plats i centrala stan efter att en person ringt till polisen och sagt sig vara hotad. Två utredningar har inletts, en om grovt hot mot tjänsteman och en om misstänkt tjänstefel. Något som alltid görs då polis skadat någon med sitt tjänstevapen. Ett paket exploderade igår kväll på Postnords terminal i Årsta i södra Stockholm. Enligt nationella bombskyddet så var föremålet avsett att explodera och händelsen rubriceras som grovt olaga hot. Ingen människa kom till skada. Den stora cyberattack som drabbat framförallt amerikanska myndigheter och företag kan vara en av de största någonsin. Och nu kan SVT avslöja att hackarna också gett sig på ett tiotal svenska storföretags och organisationers IT-system. Attackerna har skett i två steg. Först har knappt 18 000 kunder till mjukvaruföretaget SolarWinds fått med sig en skadlig programvara när de gjort en uppdatering. Det här skedde så tidigt som i mars. Därefter har hackarna valt ut myndigheter och företag runt om i världen som är extra intressanta och byggt bakdörrar in hos dem för att kunna stjäla data och övervaka exempelvis e-postsystem. SVT kan nu berätta att ett tiotal svenska aktörer både i privat och offentlig sektor finns bland de som hackarna valt att bygga bakdörrar hos. Däribland svenska storföretag. Och omfattningen av attacken lär växa, tror Marcus Murray, vars säkerhetsföretag utreder en del av fallen. Sverige har inte vad vi har sett hittills haft några stora skador. Men för USA där man har väldigt, väldigt stora skador. Däremot så har man ju de facto haft en bakdörr i svenska viktiga verksamheter. Så att angriparna har ju haft en möjlighet att ställa till väldigt, väldigt stora skador. Hackerattacken beskrivs av en del experter som en av de största någonsin. Polisen är informerad om attackerna och Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, MSB, beskriver syftet med attackerna som spionage. Och man uppmanar företag som använt sig av SolarWinds-produkten Orion att undersöka om man haft intrång. Och man behöver primärt sett inte vara speciellt orolig att det är en pågående attack just nu om man är ett svenskt företag. Däremot så bör man titta vad som eventuellt har hänt historiskt de senaste månaderna. Vi går utrikes. I Ungern presenterade premiärminister Viktor Orbán idag ett stödpaket med anledning av coronaviruset. Bland annat så får hushållen fortsätta att skjuta upp återbetalningar av lån fram till sommaren. Samtidigt har det ungerska parlamentet godkänt flera omstridda grundlagsförändringar. Bland annat blir det numera nästan till omöjligt för hbtq-personer att bilda familj. SVT har besökt huvudstaden Budapest. Det är den nionde gången som grundlagen ändras sedan det högerpopulistiska partiet Fidesz kom till makten 2010. Kritiker menar att ändringarna som parlamentet godkände under tisdagen gör Viktor Orbáns styre än mer auktoritär. Enligt kritikerna innebär ändringarna att valsystemet ändras. Det blir svårare för oppositionen att föra fram en gemensam kandidat och på så sätt utmana det regerande partiet. Kontrollen av offentliga medel minskas. Det blir svårare att granska hur offentliga medel används. Den konservativa synen på familjen skrivs in i grundlagen. Det blir i praktiken omöjligt för hbtq-personer att bilda familj. These changes were introduced after the reintroduction of the state of danger. But the changes themselves, they are not related to the epidemic. Vi ska träffa Jörg. Han bor här med sin 7-åriga son som han delar med sin ex-pojkvän. Vi ska höra vad han tycker om den nya lagen. Hallå, come in. Thank you.
First of all, I don't think that I am not a good parent because I'm a single parent. And I feel kind of targeted by the government. And that's a bad feeling when you are the target group and you feel somebody who is stigmatized in a certain way as a family. Den senaste tiden har Ungern skakats av flera skandaler kopplade till hbtq-frågan. En parlamentsledamot rev offentligt sönder en sagobok som inkluderat minoriteter, däribland homosexuella. Debatten tog en ny vändning när upphovsmakaren till den konservativa familjepolitiken, Fidesz-politikern Josef Sayer, greps för att ha brutit mot coronarestriktionerna i Belgien när han deltog i ett sexparty för homosexuella. This anti-LGBT rhetoric and now legislation as well has serious consequences on the everyday life of the attacked communities. So this is his school bag. Lagförändringen stoppar nya regnbågsfamiljer från att bildas. Men hemma hos dem som redan finns måste vardagen fortsätta. We are rainbow families, we are here, we exist, we will exist and it's very important for us to have an atmosphere where we can feel safe. Två personer har omkommit i skyfallen på Stilla havsön Fiji. Skadorna efter cyklonen Yasas framfart uppskattas nu till flera miljarder kronor. Och flygbilder visar att flera byar i princip jämnats med marken. Omkring 16 000 människor kan enligt Röda Korset fortfarande inte återvända till sina hem. Så det har blivit dags för vädret. Hur blir det, Nils? Och imorgon så kommer några fronter att passera österut. De är ganska så svaga, vi märker kanske inte av dem så mycket. Men det kan komma lite regn i samband med den här kallfronten. Och längst i norr så kommer det kanske lite snö också. Men bara små mängder i så fall. Och i de södra mellersta delarna av Norrland så kan det till och med spricka upp en del och bli lite sol. Höga temperaturer, väldigt milt fortsatt 7-8 grader lokalt i söder och plusgrader längs Norrlandskusten. Bara längst i norr som det är minusgrader. Till kvällen sen så kommer den här fronten att bromsas upp och intensifieras lite grann i samband med den här varmfronten. Det kan komma lite mer ordentligt regn så man kan behöva sitt paraply. Annars då delvis klart väder i norr, fortsatt ganska grått i söder med dis och dimma också. Och sen under måndagen, ja, då finns det chans till sol lite här och var, men inte särskilt goda solchanser får man väl säga. Så det är fortsatt rätt mycket moln. Dis och dimma kan ligga lite här och var och det är väldigt höga temperaturer för oss här nära julafton. Men när vi närmar oss julafton så kommer temperaturen så småningom att falla. Ett lågtryck passerar på ganska så sydlig bana till att börja med kan faktiskt ge lite snö längs södra Norrlandskusten som också har chans att ligga kvar över julafton. Och sen så har vi en riktig joker med här. Detta lågtrycket det kan gå på sydlig bana kanske ännu längre söderut och då kan det också komma snö i Sydsverige. Fredrik. Tack för det, Nils. Rapport sen igen 19.30. Hej så länge. Det har varit